Hej allihopa och välkomna till en ny dag i vårat liv. Eller i mitt liv än så länge, för Gustav är på jobbet. Klockan är ganska mycket. Klockan är 14.43 och det är tisdag 3 oktober. Jag sitter faktiskt och ska börja redigera en video. För att om ni minns det så var vi ju i Stockholm för några veckor sedan och spelade in den här grejen till Ent, den här Tinder takeovern. Om ni har missat den så måste ni kolla på den, jag länkar den ner i beskrivningen. Det var så kul, vi tog alltså över en tjejs Tinder och skrev till massa killar, massa konstiga saker. Och vi fick faktiskt en kille att komma, och det är första gången det har hänt. Så har ni missat den så finns den länkad i beskrivningen. Hur som helst, gud, de här byxorna är så låga. Vi spelade in en till video. Vi spelade ju in med Julien Magic. Och vi trollade, eller han trollade. Så nu, och nu är det dags för den videon att komma till er. Gud vad jag vimser då. Jag känner mig typ skitstressad för att klockan är så mycket. Men jag ska redigera den för att det är dags för er att få se. Och ni får verkligen inte missa den videon. Han är så duktig på att trolla och jag tycker det är så fascinerande. Samtidigt som jag blir så irriterad över att jag inte förstår hur det går till. Men ett trick kommer ni få lära er. Så missa inte den videon. Jag tror att den kommer, jag har inte börjat redigera den, men jag har kollat materialet och jag tror att den kommer bli grym. Plus att vi har en ny familjemedlem. Ni har, många av er som har följt oss en tid har träffat henne förut. Hon är egentligen inte ny. Men Tira. Men här är min bebis. Eller du är inte så mycket till bebis längre. Hon är 9 år i december. Jag fick henne när jag gick ur nian. Men jag har inte kunnat haft henne hos mig för att ja, men jag har bott typ, jag precis efter henne så jag skulle egentligen gå till gymnasiet hemma. Men så kom jag in i Göteborg och då flyttade jag dit och då kunde jag inte ha henne ner till skolan. Och sen flyttade jag någon annanstans och någon annanstans och sådär. Så jag har inte kunnat haft henne så mycket. Jag har ju bott hemma hos mamma också när jag har haft henne. Men hon har inte kunnat bott hos mig när jag har bott inte hemma. Men nu när vi var i Säffle så kände jag så här att vi måste ta med henne hem. Jag vill ta med henne hem varenda gång jag är i Säffle. Men det går liksom inte för att vi åker iväg varje helg nästan. Och hon är ganska så här, till folk hon inte känner så bits hon. Hon är väldigt osäker och sådär. Så att det går liksom inte att ha med henne överallt. Men vi ska tillbaka till, eller vi ska till Karlstad om 3 veckor. Till en kompis. Så då tänkte vi att då tar vi med henne. Och så får hon vara hos oss 3 veckor. Ja! Så vi har liksom, nu ringer Gustav. Så vi har liksom en liten ny familjemedlem här hemma ett tag. Visst är det mysigt? Vi ska bada snart. Johanna mitt i vloggen. Hej Hanna! Hej! Vad gör du? Jag visar upp våran bebis som bor hos oss. Tira! Ja! Gött! Vi ska snart bada. Det är dags att duscha Tira och jag har köpt shampoo balsam från typ så här. En djurshop. Och hon sa att man skulle dela ut i en flaska egentligen typ 16 gånger mer. Nu kommer alla säkert skriva, du tar för mycket. Men 16 gånger mer vatten än shampoo. Så man behöver jättelite shampoo. Så jag har inte ens täckt botten faktiskt. Och då ska jag fylla på den här med vatten. Så någonting, och så skulle man egentligen ha en flaska då. För jag antar att man ska blanda ute. Jag får göra så. Tada! Det här är 10 minuter efter badet. En gillegris. Nu ska vi ligga och mysa lite i soffan. Ooh, ooh, ooh.
Har du badat? Nej, har du inte. Blöt hund. Har du duschat henne? Mm. Det var äckligt att lukta. Det luktar så surt. Har du inte fått schampo? Ja, har du inte fått någon schampo? Hej! Låt! Mer! Så ja! Vad söt det här! Hej! Jag kom! Hej! Har mamma badat dig? Ja, vart du glad? Hej! Vad söt hon är! Hur är läget? Bra. Hur är det? Det är bra. Hon är så fluffig nu! Du är så fluffig! Men hon luktar lite illa innan hon tar det, tycker jag. Ja, fast hon börjar lukta gott nu. Kan hon det? Hur luktar era hundar? Luktar de? Det finns ju ingen hundsort som luktar gott blöt. Eller hur? Nej, inte när den är blöt. Men nu börjar hon bli torr och då luktar hon ju den här. Men hon här blir väldigt söt i pälsen. Ja, hon blir så fluffig. Ja. Och lockarna, de här tofsarna på öronen blir så här, vad heter det? Våfflade typ. Mm. Ser du det? Mm. Det är så här lite våffligt. Är du modell, Tyra? Ja. Ska du till Malmö på fredag? Ska du sova på hotell för första gången? Ska vi inte till Malmö? Vi ska väl till Vellinge? Vi ska bo i Malmö. Nej. Jo, hotellet är bokat till Malmö. Ja, men då kan jag ju höra av mig till Anton om att göra det där på lördag förmiddagen. Ja. Nej, de har matchspelat. Nej, de spelar inte alls match. Vi ska nämligen till Mad Ladies huvudkontor och lagar på fredag. Ja. Så Tyra ska få sova på hotell för första gången. Och jag såg faktiskt att de, såg du det mejlet från Mad Lady? De hade jätteroliga idéer. Mm, jag såg det. Mm. Så men den videon får ni inte heller missa. Det är så mycket videos som ni inte sen missa. Är det ju passande då, för att jag håller ju på Malmö FF. Jag känner Anton Tinnerholm som är högerback. Vi har lite planer att vi ska spela in en video ihop, han och jag. Och Johanna tydligen med dem. Men vi måste skaffa ett par fotbollsskor i så fall. Ha? Men vi är ju inte så ofta nere i Malmö. Men jag pratade med honom för några dagar sedan. Och vad fan, då ska vi ner till Malmö om vi ska bo på hotellet i Malmö. Vi ska bo bredvid Emporia typ. Ja, men då är det ju perfekt. Då kan jag rama till Anton. Det bästa jag gör. Gör så. Så kanske ni får se när Hannisö skjuter straffar mot Malmö. Gode gud. Ja, det var det något. Det vore ju katastrof helt sagt. Det vore verkligen. Fast, vad sjukt hade det varit om jag sköt in den i mål då? Ja, men hur stor är chansen? Men hur impad hade du blivit av mig då? För helvete, alltså du kommer aldrig klara. Men hur klara. Impad hade du blivit? Ja, skapligt. Ja. Mm. Men vi måste kolla om deras målakt kan vara med i så fall. Mm. Men annars får vi köra lite crossbar challenge lite med Anton. Ja, det är lite läskigt. Ja, lite läskigt. Nej, borta. Ja, sluta. Nu ska vi i alla fall åka. Det är väldigt mycket prat om andra videos i den här videon. För jag berättade att de måste se den här trollerivideon. Och så berättade jag att de måste se den här Tinder takeovern. Ja, men trollerivideon är nog fet. Massa grejer. Men så det blir väldigt mycket. Och ni måste se fotbollsgrejen. Och ni måste se när vi åker till Mad Lady. För jag tror att det kommer bli skitkul. Och liksom, det är massa nu. Men ni måste även se, vi ska åka nu, för vi har nämligen införskaffat Mario Kart. Och jag, eller vi älskar ju Mario Kart. Ja. Det är svinkul. Och vi tänkte att vi skulle köra en turnering på Mario Kart. Med ja. Er. Eller inte med er, men mot varandra, fast ni får se. Coolt. Så det är där vi ska åka och köpa nu, typ någonting som kan kopplas så att vi får upp bilden cool. på datorn så jag kan redigera in det på något sätt. Just där vi är inne på Media Mart och ska köpa den där grejen till tv-spelet och jag är ute med Tyra. Kom Tyra! Hon ska stå och nosa på allt. Tyra, inte äta gräs. Usch. Men det är så himla dåligt väder och jag kan typ inte hålla upp paraplyt nästan för att det blåser så mycket. Så vi tänkte kissa lite här medan han fixar det och sen jag måste typ äta. Jag bara äter frukost idag. Klockan är ganska mycket. Hatar höst. Hatar ruskväder och vad heter det? Regn. Regn och blåst och kallt och grått och trist. Brr. Ska vi gå tillbaka? Det är så ruskigt kallt här. Ja, fy. Blåser. Det fanns inget. Det var beställningsvara. Vad ledsen jag blir. Jag är ledsen. Ja, jag ville lira Mario Kart mot dig och visa alla våra följare att jag bara krossar dig. Jag ville det. Gustav. Jag är så jävla vass på det alltså. Hur många gånger har du vunnit över mig? Jag funderar på, jag har en annan bra idé att göra. Ja.
eftersom att vi inte kunde köpa ett capture card nu till vårt Nintendo Switch, så åker vi och impulsköper en TV. Ja, vi behöver verkligen en ny TV. Ja. Det är jättemånga av er som har kommenterat vad liten TV. Men ja, den går aldrig, går den in här? Ja, det är klart. Gör den där? Ja, vi bara att ställa den här nere. Eleganten ligger här och vi köper en. Nej, men som sagt, vi har verkligen behövt en ny TV jättelänge för att våran är jätteliten och den står, den bara vinglar liksom. Alltså om jag som spelar mycket Mario Kart då, till exempel, som ska byta så här Chromecast mot Mario Kart sladden, jag håller på och river TV:n varje gång. Alltså verkligen. Så ja, men det var en bra idé. Det vart ett TV-köp på Elgiganten, men de ska fixa och optimera bilden åt oss för att den ska bli så bra som möjligt hemma, för att inne i butikerna så är de ju väldigt, alltså det är väldigt uppdraget typ så här, vad ska man säga, färger och sånt, bara för att de har ett visst ljus inne i butikerna. Så vi har köpt en TV och vad var det vi köpte mer? Jo, vi köpte en sån där capture card också så jag kan spöa Johanna på Nintendo Switch, så ni ska få se det. Det blir en riktig game-video någon dag. Vi måste skaffa en till dosa. Ja, en dosa glömde vi köpa, men nu blir det in och äta lite mat på Kanahuset. Var du hungrig i hjärtat? Ja, men nu är jag mätt. Men... jag är också mätt, men jag har inte ätit. Det fanns inte räkor på sushin idag, så att det är... den här får 3 av 5 idag bara, istället för 5 av 5. Min får 2 av 10. 2 av 10? Var det så jävla dåligt? Ja. Nu ska vi hämta TV:n, för vi hittade faktiskt en TV, men inte den som jag har tänkt mig under hela tiden. Utan det blev en annan fan, sa att den jag hade tänkt mig var ingen bra. Så det blev en silvrig TV och jag vill egentligen ha en vit för att vi har gulddetaljer. Men ja, det fick bli en silvrig TV och jag tror att den kommer bli jättebra. Och här är Gustav och Johanna med Gustav och Johanna TV! Hej Tyris! Hej! Hjälp till. Ja. Gå ut då och hjälp till! Va? Då kan vi fan inte gå och sätta dig, jag har inte fått in den. Den trodde du inte behövde hjälp. Vad är det du behöver hjälp med? Stäng nu. Stäng din. Det går inte att stänga den. Nej, det är det jag säger. Du får köra försiktigt. Nej, jag kan inte köra med en dörr öppen. Gud, Tyra, det behövs tjejer till allt. Det behövs tjejer till allt. Vad skulle världen vara utan tjejer? Det hade inte gått. Nej, det hade inte gått. Man måste ha massa tjejer i världen. Man måste ha. Åh, vad gott du luktar nu! Det luktar jättegott! Åh! Men jag vill att din fotsvett ska komma tillbaka. Ja, vi fick in TV:n. Det var en jävla tur, ska jag säga. TV:n heter det. TV:n. Inte TV:n. Jo, TV:n. Ja. TV:n. Ja, du sa TV:n. TV:n. Tvin, vi fick en tvin i bilen. TV:n. Hur stavas TV? TEVE. Ja, varför sa du TV:n? Ja, men Johanna, nej, det stavas inte så. TV stavas TV. Men du sa TV:n. Du sa TV:n. TV:n. Ja, TV:n. Vadå TV:n? TV:n om det är en och TV. Om det är två. Det är inte en. Om det är två då, vad säger man då då? Vadå två? TV-hjärna. TV-apparater. TV-hjärna. Nej, TV:s, två TV:s. Två TV:s. Nej, det kan inte. Kan säga två TV:s. En TV, två TV:s. Nej, vi har två stycken TV:s. TV-hjärna. Nej, TV:s. Det är våra TV:ar. Nej, TV:s. Man säger en TV. Flera TV. Flera TV:s. Ja. Ja. Massor TV:s. TV:sar. TV:sarna, massor TV:sarna. Alltså ser ni här vad jag menar? Lugn! Vet du vad du kan göra med den där? Den sitter lite fast i foten, vet du? Nej, det är inte det jag menar. Jag ska visa den. Den står bara på foten. Älskling, kan du hjälpa mig? Nu ska vi kräma dit en ny i alla fall. Vad gör du? Ta bort den! Så du drar inte ens ur strömsladden först? Nej, jag glömde det. Vet du, då kan du gott stå med den. De här är ju delade, så det här är ju inte så... Hanna, var ska du göra den där nu då?
Va? Hur ska du göra med den nu? Jag går iväg med den. Mm. Ah, fan vad tung den var! Den är större än våran andra, va? Ja, det är klart. Den andra är bara 40. Du bara släpper den då! Ja, men... Ta tvn! Hur? Ta den där mull för fan! Släpp inte bara! Du bara släpper och går sen, jag väger ingenting. Hade jag inte släppt så hade jag varit i vägen. Nej. Så. Fy fan, vad bra. Vi måste dra ut den. Ja, men då kommer hela väggen rasa. Men hur har ni gjort? Hur sitter väggen ihop? Har ni bara... Väggen är ihopskruvad i varann? Nej. Va? Nej. De här, det här är ju en ensam. Den är iskruvad i den. Nej. Varför inte? För det skulle man inte göra. Jag är ganska uträtt. Jo, det höll ju med. Nej. Jo. Nej. Men då måste vi försöka dra ut hela. Du ser ju här. Nej, men det är fötter. Nej, men... på den. Ja, men det är fötter på båda. Ja, men kan man dra dem? Jag vet inte. Va? Har ni inte, ni har inte skruvat i fötterna? De står löst på fötterna. Va? Är du allvarlig? Är det sjukaste jag sett? Vadå? De här, är det inte skruvar? Jo, de är skruvade. Jo. Nej, den här foten står löst. Ja, bara på ena sidan, för det fanns bara skruv till ena sidan. Det är med ett då. Och så kromkasten. Vad gör du? Vad gör du? Jag gav dig precis kromkasten. Vad gör du? Va? Jag gav dig den. Nej. Den gav jag till dig. Nej. Jo. Det gjorde du inte. Jo, för du fiskade upp den andra. Nej. Och så kromkasten. Vad gör du? Du fiskade ju upp den andra. Nej. Jo, det gjorde du. Sluta erkänn. Finns det fler ånger med? En. En? Vadå, finns det fler? Ja, en. En till. Ja, ja, finns det fler? Ja, en. Ja, en. Då tror jag att det finns bara en. Finns det fler? Ja, ja, en till. Nej. Jo. Finns det fler? Ja. Lär dig. Nej, du måste lära dig prata. Sluta. Ett par, ett sluta. Två och en till. Medan Gustav håller på med tv-apparaten så ska jag stryka lite kläder. För att jag har ett samarbete med Ivy Revel på min Instagram. Så jag ska filma... kläder jag har fått hem därifrån på min Insta-story. Och jag hatar när folk visar upp kläder som är skrynkliga. Jag har säkert själv gjort det någon gång. Men jag försöker alltid att typ stryka det innan. Hur går det med tvn, älskling? Bra. Det är för övrigt jättemånga av er som undrar vart jackan jag... hade på mig i vloggen, den här vloggen aldrig mer, när jag var i Säffle, så hade jag en svart jacka på mig. Det är jättemånga som undrar vart den är ifrån och jag hinner tyvärr inte svara alla, men den är från Sara. Och den finns i både svart och i beige. Kanske mörkblått också, jag är inte säker. Hej! Hej! Är du nöjd? Vad duktig du är! Är du nöjd med tvn? Jag är jättenöjd med tvn faktiskt. Jag tycker den blir... Alltså storleken är perfekt. Kolla. Ser ni vem det är på? Vi måste ha upp lite tavlor här bara. Kul att man köper ett spel för 20 kronor på telefonen och så funkar det bara på telefonen och iPaden på datorn. Nej. Men du just där. Ja. Kan man inte köpa tangentbord och koppla in telefonen va? Till iPaden går ju det. Inte en aning, det gör det säkert. Jo, det går att koppla in tangentbord till iPaden. Det är inte omöjligt. Alltså vi kollar på Solsidan om ni undrar vad det är som låter konstigt. Hej Tira! Svarade du det? På allvar? Kolla! Hej! Hej! Oh, förresten allihop, vi såg att vi glömde och avsluta den här videon. Så jag tog kameran nu, för Johanna såg den och satt och redigerade. Så jag avslutar den här nu. Och i helgen så ska vi till... Ja, oh! Ja, här är förresten lilla Tyra som bor hos oss. Det här är i alla fall Johannas hund. Och min bebis. Ja, vi ska till Skåne i alla fall i helgen. Men hur som helst så... så ses vi i nästa klipp. Så ha det bäst allihopa. Hej då! Vinka Tyra! Vinka! Fort! Hej då! Vinka! Hej då! Hej då!